Jag är helt ny i äldre nämnd, men det ska vara spännande och intressant att få forma äldre nämnd och äldreomsorg de nästkommande åren. Centerpartiet och utveckling Västerås årsplan 2019 är en välfärdsbudget. Och äldreomsorg tar en enorm viktig plats i den budget. Jag ska säga här att äldreomsorg uppfyller mål 3 i Agenda 2030. För ni som vill veta och inte vet. Äldreomsorg är bra i Västerås enligt de feedback och samtal jag har haft med människor. Men det finns en annan syn på äldreomsorg från andra. Samhällets synsätt på äldreomsorg präglas av motsägelse och obefogad generalisering och fördomar. Dessa attityder är inte rättvis och måste brytas. Med ålder förändras en människors fysiska förutsättningar och det sociala livsrum minskar samtidigt som behovet av stöd blir större. Äldreomsorg finns för det behov som skapas med ålder. Det utformas för att ge trygghet och välmående, gemenskap och livsglädje så långt som möjligt. Därför är det glädjande att budgeten tar höjd för en god äldreomsorg. 20% av kommunens invånare är över 65 år eller äldre. Och 20% av vår budget satsas på äldreomsorg. Och det tycker jag är fantastiskt. Andelen äldre kommer att kraftigt öka de kommande åren. Och det kommer att ställa krav på kvalitet. Och därför satsas det på hög kvalitet och kvalitetsuppföljning i verksamhet. Det satsas också på chefskap och färre medarbetare per chef. Med en närmare chef får medarbetaren tryggare utveckling och viljan för att bygga en värdig omsorg. Detaljerad tidsstyrning och delade turer ska bort för att utveckla medarbetarskapet i verksamhet. Det är medarbetare som är vår största resurs och vår tillgång för en god välfärd som ska inge god livsglädje och positiva tjänster för brukare.